I centrala Höganäs har det plockats fram flera stora färgburkar. Och ett litet märkligt fordon kör fram och tillbaka på en av gatorna. Vad är det som händer? Nu är det dags att måla vår Pridegata och permanenta den. Detta är ju inför vår Pridefestival den 13 maj. Hur lång tid tar arbetet? Det kommer ta cirka 2 dagar att måla gatan i de underbara färgerna. Det går åt runt 30 liter målarfärg vid respektive färg. Sedan tar det lite tag för färgen att torka. Så, den permanenta målningen av Pridesgatan är alltså i full gång. Eller som stadsmiljöchefen själv uttrycker det. Här målar vi 60 meter stolthet på Kullahalvön. Varmt välkomna till Höganäs Pridefestival den 13 maj.